Så bra byggde denna lägenheten. Men alltså casen, det är bara 100 istället för 200. Kasta in den i skåpet istället. Trevligt. Trevligt. Hej mina darlings och välkomna tillbaka till en liten vloggy. Yes indeed. Jag tänkte jag ska försöka hålla det jag sa här om videon, att det blir en vlogg och en skönhetsvideo per vecka cirka. Det kan hända att det kommer typ en spelvideo eller sånt också sådär ibland istället för en vlogg eller en skönhetsvideo, beroende på om jag har spelat in tillräckligt mycket eller inte. Men idag blir det en liten vlogg i en vlogg. Jag kommer nämligen åka till affären och jag har inte lust att åka själv. Ni får helt enkelt följa med mig idag, så jag hoppas att ni vill det. Här hemma är det kaos, så jag kommer inte filma så mycket i lägenheten. Jag ska filma när jag städar och sånt. Imorgon, jag ska rensa mitt smink och sånt med, och då kommer ni såklart vara med på det också, lite sånt. Jag har hur mycket som helst som ska rensas ut, för jag ska köpa massa nytt smink. Och ja, vi ska helt enkelt köra iväg och handla nu, så att jag ska bara kissa och sen ses vi när jag är på väg ner till bil. Sopra måste man alltid ha med sig, man får inte lukta äckligt i lägenheten. Nu ska vi slänga dem. Så, då är vi i bilen. Nähe, man bara, var skulle du annars vara på cykeln? Följer ni mig på Instagram förresten? Gör ni inte det så gör det. Digasmo heter jag där, det kommer så att komma lite grafik också. Säkert, eller så glömmer jag det. Jag brukar glömma hälften när jag redigerar ändå, så att det är lugnt. Nu ska vi se om jag kan svänga utan att allting går till helvete. Ja, det gick hur bra som helst, vad bra. Ui! Kunde gå till helvete, men det gjorde inte det ändå. P. Vi ska till Maxi nu i alla fall, Stora Maxi, för Stora Maxi, det är vad vi kallar ICA Maxi här där jag bor i stan. Vilken stad bor du i? Men bara det är hemligt. Jo, Stora Maxi. För Lidl har stängt och jag brukar annars föredra att handla på Lidl. För Lidl är billigare, har bättre varor liksom. Passar min plånbok bättre. Men det är stängt. För jag har varit seg idag när jag har filmat. Får bli Maxi idag. Jag ska inte ha så mycket och jag ska inte storhandla idag ändå. Får bli lite så daglig handel. Sånt som miljöaktivisterna inte tycker om. Så det blir typ lite diskmaskinspulver. Lite mjöl. Kanske någon köttbit. Kanske någon läsk. Kanske, vad vet jag. Vi får helt enkelt se vad vi handlar. Men ni får ju vara med i alla fall. Ja, men gå rakt över vägen utan att det är något övergångsställe. Vad ni tyckte om mina senaste videos, darlings, förresten, på svenska nu. Det är lite ovant faktiskt, men samtidigt så känns det rätt så befriande på ett vis. Jag vet inte. Jag lyssnar igenom några av mina gamla, eller inte gamla, typ några av mina engelska videos på senare dagar. Liksom, fan vad det är det att be. Några av mina videos på engelska innan jag gick över till svenska igen. Och I do understand you didn't watch me. För min dialekt blir ju inte bättre direkt. It's just horrendous indeed. Fan vad alla har fått moppebilar plötsligt, fan. Nu ska vi se, oh, det är någon som har samma bil som mig fast nyare variant. Jag ska se om jag kan panta glasburkar. Vi ska se om jag kan göra det idag i alla fall, för jag har typ en hel påse full med gamla ölflaskor. Så ja, vi får se om det går. Men vi ses där inne på affären, så bara packa ur bilen och sånt skit nu. Här har vi. Nej! Wow, hon skulle tagit och prövat en sån. Så mina darlings, då har jag varit och handlat nu och här har vi min fete påse full med skit. Och jag är jättedålig på att vlogga bland folk, jag måste öva på det verkligen. Men nu ska jag bära upp den här påsen och den är sketans tung. Men jag tänkte när jag kommer upp så gör vi en liten hal, och sen är ju med att jag inte vloggade så mycket på ICA Maxi, så får jag ju vlogga lite när jag gör lite saker hemma istället. Yes indeed. Så mina darlings, nu är jag uppe i lägenheten igen. Jag har en katt här som är väldigt nyfiken på vad jag har köpt. Jag hoppas att ni är lika nyfikna på vad jag har köpt. Så att, precis som det var någon annan som har handlat också. Du vet om vad jag har köpt till dig. Ja, du vet vad jag har köpt till dig. Du vet vad jag har köpt till dig. Du kan tyvärr inte få det just nu. Fan vad det är dyrt att handla på Maxi. Jag handlar fan nästan aldrig där längre. För att det är bara helt insane vad det är dyrt att handla på Maxi. Vuxen grejer, säger jag inte mer om det. Mjölk. Kaffefilter, ICA Basic, som har fan ändrat förpackningen. Och det är bara 100 i nu istället för 2. Men alltså casen. Det är bara 100 istället för 200.
Kan du sluta? Var så jävla kärlig. Alltså du är för tjock för det här. 100 istället för 200, samma pris, men bara f**k off Ica Basic. Ica Basic, nej. Skams flintastek. Bra när det regnar ute, höll jag på sig. Bra nu när det börjar bli lite varmt, man måste grilla då ju. Ica Basics. Men sluta. Jag vet om att du är kärlig. Jag vet om att du är kärlig, men du får inte vara med. Du får inte vara med. Du går inte att vara med överallt hela tiden. Du är dum i huvudet, vet du det? Du är dum i huvudet. Men snälla. Lilla katten. Skeba till katten, det är det han känner. Han känner doften av det när jag har handlat. Det är helt sjukt och de är inte ens öppnade. Så massa sånt till honom. För han har inte fått äta det på hur länge som helst. För jag har inte haft det hemma. Så han får ha det direkt snart. För att annars så blir det kaos för honom. Kaffe, 3 paket. Icas mellanrost. Faktiskt bästa kaffet ever. Billigt och bra. Coca-Cola. Why not indeed. Diskmedel till diskmaskinen så jag kan diska. Jag får inte diska på hela helgen. För jag har inte haft något diskmedel till diskmaskinen. Och jag vägrar diska för hand. Vi är för avancerade för att diska för hand. Vi gör nästan ingenting för hand längre. Jag menar, vi tvättar inte våra kläder för hand. Man får in salt. Lyckans baconost, exakt samma skit som Kavli. Det tillverkas av Kavli så, och det är billigare, så köp det istället. Habamare, grillkrydda, jag måste ha det på allt. Beroende, ja då. Hår, hud och naglar måste man ju ha, annars så dör man. C-vitamin måste man också ha, annars så man dör nog inte, men det är alltid bra som att man får skörbjugg. Pepsodent för barn. Inte för att jag har barn, men jag kan inte använda vanlig tandkräm för jag kräks. Så det här är med frukt smak. Och sen hade de extra pris på Natural Eco Products, en eyeliner borste. Det kan man bara ha en tunn borste ibland. Och sen hade de något nytt. Nu dödar jag katten. Avalea borstar på Maxi. Så den så fin ut så jag tänkte jag köper en sån och prövar, för jag har ingen ordentlig rouge och kontorborste. Så jag köpte det. Och här är varmt. Gud. Nu så, nu ska allt det här in i kylen och frysen och sånt. Så vi ses när jag har gjort det med dem. Så att ni behöver ju inte vara med på allting. Nu har vi stoppat in typ allting. Det enda jag inte har stoppat in är Coca-Colan och de här nya borstarna. För de ska jag ta bild på till Instagram först. För jag har ju en haul varje tredje post. Men bara, det är en jävligt dålig idé. För du har inte pengar och en haul var tredje post. Men man kan ju alltid dela upp det man köper. Så det ser ut som man köper jättemycket. Ja, äntligen fick du Skeba. Jag måste verkligen dammsuga här, men jag har inte orkat göra det idag. Och nu är det för sent, för klockan är efter 10. Så jag tänkte att vi ska, när jag har ätit middag sen, så ska vi ta damm överallt här tillsammans i alla fall. För det kan vi åtminstone göra efter klockan är 10. Nu är det dags att diska, för att där inne är det fullt. Och ja, det, ni ser att det är kaos här på diskbänken, så att jag bor i en jävla skräplägenhet. För att den här tål inte att jag ryckte i lådan. Så det liksom drar ut den och så satt den inte fast, så jag ryckte. Och då ryckte jag av hela lådfronten. Så så bra byggde denna lägenheten. Nu ska vi äntligen diska. Och ja, Ica Basics diskmaskinspulver är fan det bästa diskmaskinspulveret i världshistorien. Så ska vi fylla på den här också. Så då var den här påfylld i alla fall. Skitbra att spara. Bra för miljön. Men nu ska jag dricka min C-vitamin, för jag har blandat det till mig här. Och jag kliar under fötterna, för jag inte dammsugit. Men vi ska ta och damma sen här i alla fall. Så mina darling, så nu har jag käkat en liten gnutta aning. Trevligt. Trevligt. Nu är det dags att börja städa. Och som ni kan se, jag börjar bli mörk som satan kring ögonen. Men det gör ingenting. Det är inget ovanligt för mig nu på kvällen. För jag har så jävla ont i huvudet just nu. Så jag bara, egentligen vill jag bara gå och lägga mig. Men jag måste verkligen ta och damma överallt. För det är typ så här ett tunt lager med damm överallt. Och det är inte så nice. Och diskmaskinerna, som tur är, snart färdig. För att jag måste verkligen få in resten av det där. Nu så ska vi bara göra det här hemma. Torka av lite liksom. För jag tänker köpa lite ny inredning till mitt beauty studio skit. Så att det blir lite mer ordning och reda. Pengarna på fredag. För att just nu är det bara kaos på mitt skrivbord. Och jag tycker inte om det. Nu så ska vi ta och städa lite. Och jag måste ha ett bra rengöringsmedel. Och då har jag ingenting. Men vi ska blanda vårt eget i alla fall. Så det löser sig i alla fall. Så vi ska blanda det nu, tänkte jag. Först och främst måste vi ha en sprayflaska. Och det har jag här. Det här har varit fönsterputs från Lidl. Deras fönsterputs är inte bra. Ica Basics är mycket bättre. Men de var ju slut, som ni såg på affären. Så det är ju lite skit. Men vi ska blanda
mitt eget rengöringsmedel nu i alla fall. Och till det tänker jag använda spolglans V5. Köps på Lidl, en hel liter för 25 spänn. Så det är ju skitbilligt och vi kommer bara så. Och jag kommer även ta resten av, eller kanske inte allt, men rätt så mycket av pulvret som är kvar här i. Det är så att man häller och så kommer ingenting och så kommer ingenting och sen kommer allting. Så man vill ju försöka undvika det i alla fall. Oh, ja, där kommer allting, ja. Så någonting. Det där får vara i diskmaskinen till sista disken. Och så varmvatten i så allting ska lösa upp sig. Det här är liksom så här nödfallsrengöringsmedel för er som kanske inte har rengöringsmedel hemma av någon anledning. Diskmedel är också jättebra att bara blanda i vatten liksom och spraya överallt. Så det är tips det, mina darlings. Men nu så ska jag samla ihop disken här så jag kan torka av den här äckliga diskbänken som bara är av helt fel material för att... Oavsett vad jag gör så blir det bara flammigare och flammigare och flammigare fast jag torkar det liksom med sånt som inte ska göra det flammigt. Men det blir flammigt ändå och jag är inte glad för det. I just hate it so much I can die. Så vi ska ha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. Jag tror vi börjar med 6 trasor. Det borde räcka till att städa hela lägenheten. Fan vad det är grusigt på golvet. I don't like that. I get panicked at the disco over that. Jag vet inte om ni kan se det på videon, men alltså, fast det ser ju sådär rent och trevligt ut nu. Lite så här, det är blankt nu ju, det är det. Men det är typ så här att det har blivit missfärgat sånt i det rostfria. Och jag är ju städgalen och jag vet inte hur man får bort det. Vet ni hur man får bort det så är jag väldigt tacksam för förslag. För att I don't know how to do that. Men annars blir det väl bara att polera hela jävla diskbänken med Svinto. Svinto is good. Svinto is life. Nej, det är Shrek som är det förresten. Vad vill du? Inte upp på rengöringsmedlet. Gör aldrig så här. Bara ett tips. Ta aldrig ner brandvarnaren när den piper. Kasta in den i skåpet istället. Ah, just det. Här är förlagen till min Nyx Face Awards. Det jag gjorde till Nyx Face Awards. Jag får lägga den någonstans där den ska vara sen. Men här har vi massa batterier. Så. Spray redo. Nu ska vi ta oss an sovrummet. Och här inne är det dammigt. För att här inne sminkar jag mig, här byter jag om. Här är det kaos inne oftast. Så här är dammigt, här måste torkas av. Så vi ska ta och börja här borta i min sminkkollektion. Man bara va? Nu så, nu blir det lite snabbstädning igen. För att det är alldeles för jobbigt annars. Usch ja, nu så ska vi ta oss an här borta. Här är det också lite kaos för här har jag inte dammat på, jag vet inte hur länge som helst. Förmodligen sen jag flyttade in typ. Nej, inte riktigt, men ew. Jag kan ju se något ens det på videon, men det är fan dammigt på gardinen. Så. Jag måste ha något annat att organisera mig här. Jag måste få ordning på mitt kontor också. Mina darlings, men nu är det där i alla fall rent. Men nu är det mitt sminkbord kvar och jag fortsätter i mitt vardagsrum istället. Jag måste, jag får torka av allting och ha mig ändå när jag rensar sminket och det ska vi inte göra idag. Börjar jag rodda där borta kommer jag börja sortera bland sminket och det är inte bra. Då blir det ingen video. Det här är mitt akvarie. Det har klarat sig rätt så bra. Men alla flytväxter samlas i fan i det hörnet där. Jag tycker inte om det riktigt. Men sniglarna verkar tycka om det och fiskarna med. Mina kardinaltetror. Kardinal. Yes indeed. Jag ska ha en hylla här också sen. Tänkte jag. Jag tror faktiskt att jag säger hej då nu faktiskt. För den här vloggen blir inte bättre än vad det redan är. Vi ses i nästa video istället tycker jag. Förhoppningsvis så blir det en beauty-video. Eller det blir en beauty-video. Inte förhoppningsvis. Det blir en beauty-video. Och jag hoppas att den är lite bättre än den här vloggen. Och nästa gång vi ses i en vlogg så är vi förmodligen på IKEA. Så det är ju alltid trevligt att vara med på IKEA. Så jag hoppas att ni ser fram emot det. Sen är det ju rensa med smink. Städa där. Lite sånt, så jag kommer ju såklart också göra om här hemma och då kommer jag vlogga det också, så det kommer videos. Ni kommer inte vara utan någonting, jag behöver inte ha med allting i samma video, det blir så jävla jobbigt då. Men vi ses i nästa video, tack så mycket för att ni har hängt med mig idag på affären när jag städar och lite sånt. Så att det är en helt vanlig jävla tradig dag faktiskt, bara är tradigt ibland, vissa dagar är tradiga.
Nu ska jag ta och slänga matrasen i tvätten, tömma diskmaskinen, stoppa in resten av disken och så ska jag gå och lägga mig. Så glöm inte bort att trycka på den lilla klockan, gilla och prenumerera innan ni går. Och så ska vi inte ta och glömma bort att vi får vara som vi är när vi inte blir som vi skulle. Och så ses vi igen i nästa video. Bye!